get us, they can't deny. Like the air we breathe is different, like it's something they do. Om jag är ärlig så har det vill ju varit kämpegott att vara perfekt, men det är egentligen ingen som är perfekt, var perfekt liksom. Ja, men jag tror nog att som jag vet att jag har många vänner som sliter mycket på skolan och med självtillit för att det är så mycket krav på man ska vara så bra som möjligt, man ska ha vara fit kropp, man ska ha fint vackert hår, man ska ha perfekt hud och man ska liksom ha den perfekta personligheten och att alla ska lika dig liksom. Och det är ett press för ganska många. Och då är det det man vill gärna visa att man behöver inte vara perfekt för att man ska ha ett bra liv eller vara komfortabel med sig själv. How it feels from where we are, how to kiss and how to see.